Vi måste bygga ett lokalsamhälle för gemenskap där alla behövs. Där ingen är ensam och utanför, där ingen är arbetslös. Vi måste alla hjälpa till för att vi målet ska nå. Men det är lång tid att kämpa och det är lång väg att gå. För att inte alla råvaror i naturen ska ta slut, får vi sluta att slösa med energin som vi gjorde förut. Tillgångarna är knappa och fördelas orättvist. Vi har skövlat hänsynslöst, men nu har vi råkat i kris. Och plötsligt går vi mot katastrof om vi sumpar vår sista chans att styra in vårt samhälle i ekologisk balans. Naturen är outtömlig om man nyttjar den med förnuft. Vi måste börja vara rädda om jord, vatten och luft. Snart har folk ingen gemenskap i betongens trista värld. En gammal man dör i våningen intill, sjuk och undernärd. Men vi måste visa pamparna att vi inte vill bo så här. Vi vill bo i små samhällen och påverka livet där. Där vi satsar på mindre företag som tillverkar det som behövs och inte har en statusindustri som är skadlig och meningslös. Där vi tillbringar också vår fritid tillsammans varje dag. Men dit är det långt att nå, men första steget tar vi idag.